Hej och välkomna till Dunderspelar, och vi spelar Besiege för tredje gången. Det heter faktiskt Besiege. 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 Den här ser jag, den är ju värdelös. Franska. Fattar inte. Okej. Besiege. Saken är att vi ska ta de här dit. Så den här pansar självförstörande vagnen, den är ju helt poänglös. Nu måste vi ha någonting vi kan kontrollera, känner jag. Ja, vi har ju inga som försöker döda oss just nu i alla fall. Det är väl det. Nej, den där bonden, han har ju en högaffel dock. Ja, men det brukar de använda till sitt jobb, har jag hört. Ja, just det, inte bara för att visa missnöje. Nej, inte bara. Det är så, när man ser en högaffel så är det bara, han är arg på någonting. Ja, nu jävlar ska han fälla regeringen. Ja. Ensam, ja, han är sjukt tjude. Kraften av en högaffel alltså. Ja, jag är så jävla sugen på att göra något som flyger, men vi kommer ju aldrig klara det med flygande sak här. Nej, kanske inte. Jag tycker att, nej, jag kanske får prova det själv off camera istället. Ja, men gör en superglassmaskin. En superglassmaskin? Ja, som startar glasslavin. Men i sådana fall vill vi ha den här. Du. Är det där flyggrej? Jag vet inte. Jag vet inte ens hur det fungerar. Det stod väl vilken knapp? Oh, vilken underbar dag. Det där gjorde ingenting, men da. Om man kanske överdriver det lite. Nu kör vi. Jarrå. Så där ska det se ut. Är han backflippade? Åh, jag gillar hur den inte fungerade så bra. Jag älskar att den inte fungerade. För skulle det varit ett vanligt så här spel, icke fysikbaserat spel, då skulle den bara åkt rakt upp. Ja, jag älskar att de bara slängdes iväg. Ja, för att då förstår man hur dåliga vi är på aerodynamik, eller vad man säger. Ja, sånt där flyg. Ja, sånt där flyg. Ser man det två gånger efter varandra, då verkar man proffsig. Flyg, spräng. Vad är det Einstein sa? Han bara, ja, när han sa sina teorier, han sa dem två gånger, jag tänkte. Ja, det är lika så brukar det vara. Vad det för han tog en tvåa där på MC2? Det såg smart ut. Två gånger. Det såg ju sig väldigt smart ut. Folk bara, shit Einstein, du är smart. Allt jag vet är att det är en kod på Age of Empires. Det är lika med MC2 Trooper. Ja, just det. Jag kommer ihåg sånt här. Jag fuskade mycket när jag spelade Age of Empires, för jag var så jävla dålig på det. Ja. Det var inte förrän vi började spela så här brutalt mycket för ett tag sedan. Som jag faktiskt började bli hyfsat bra på det. Alltså på den tiden, då var jag ju alltså sjukt dålig på det. Är det några som tittar på Dunderspelare som spelar Age of Empires? I sådana fall, ni är säkert bättre än oss. Nej, att, inte bättre än mig. Ja, men Andreas, har du glömt att vi är på en losing streak på kanske 10 matcher eller någonting? Jag vet att vi är på en losing streak, men förut hade vi en winning streak när vi klagade på att det var för lätt. Ja, alltså, då tänkte man så här, oj, nu jävlar har vi blivit bra. Och sen insåg man att, nej. Okej, så den här kan köra. Men tänk dig sådana som dedikerar sitt liv till något sånt där. Ja. Och sen så kommer de på att, oj shit, jag är verkligen sämst på det jag har dedikerat mitt liv till. Ja, det måste vara jobbigt. Det är det som vi tänker på varje dag när vi kommer på hur jävla sämst vi är på YouTube. Jag vet, vi är inte bra på något. Nej. Då ser jag nu. Jag är grym på allt. Men så tänker man så här också. Om du känner att, oj, jag är sämst på det jag dedikerat mitt liv till. Tänk bara att du är litet pruttkorn på en liten pruttplanet i stora hela universum. Och att du inte betyder ett skit. Vad är ett pruttkorn? Jag vet inte. Vad är det jag fick ut av det där pruttkorn? Ja, men det är väl någonting obetydligt. Ja. Men så att den här ser ju för jävligt ut nu, men den kommer vara så jävla att, bra. Zlatan är ju också ett pruttkorn, så vad fan. Ja. Så ta inte illa upp. Nej, herregud. Alla är pruttkorn. Ja. Jag menar, Obama är ett pruttkorn. Andreas är det största pruttkornet jag känner. I alla fall luktar så mycket. Ja, jo. Men... Ja, jo, men det behöver vi inte prata om här. Nej, låt se, jag tänkte att vi skulle kunna ta det på årsstämman sen. Att du luktar illa som fan. Nu ska vi se här. Nu ska jag ge en knuffare arm. Vart har vi den då? Här har vi vrid. Hör ni hur smart jag är? Vrid. Men Andreas, hur reagerar du på att man är så obetydlig? Vissa, de bara, men vad fan, hur kan du tänka så?
jag vill ju vara betydlig. Och vissa tänker så här, bara, ah, fan, det är fan skönt att man är jävligt obetydlig, behöver man inte bry sig. Jag tänker inte på det. Men Andreas, det är kul. Jag tänker så här, bara, ah, fan vad skönt att man är obetydlig ändå. Det spelar ingen roll att jag pruttar in tablet hela tiden. Oj, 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 Andreas. Min superglassmaskin. Oj, ja. Den titta vad trött han var. Han var aah. Han kom på att han var obetydlig. Han kom på att han var obetydlig, ja. Vänta, de här kommer ju slå i varandra. Fan, vad tänkte jag med? Vad tänkte jag med, Walter? Jag vet inte. Nu ska du få se. Vi sätter ju den här snurr i mitten. Ja. Fast samtidigt, Andreas. Ja. Så är man ju fett jävla betydlig för att den här dominoeffekten, du vet. Nej, vilken då? Att gör du någonting så har det jättestor betydelse i framtiden. För att en fjäril som flaxar sina vingar kan starta en, jag vet inte, tsunami, vad fan är. Ja, jo, jag har hört den, ja. Det är ju bullshit. Alltså, det är bullshit, Åke. Ja, jag tror på, eller alltså det måste ju vara så. Ja, men alltså, jo, det kan. Ja, alltså det, men det kommer inte att hända, det kan hända. Ja, det alltså. Kan hända. Men det kan ju också hända så här, hostar du nu så kanske det blir, det kanske är det som utlöser ett världskrig om 40 år eller någonting så där. För att någon som lyssnar på den här videon bara, oh shit, jag vill också hosta. Och sen så pratar han med sin pappa och säger, oh shit, hosta är väl coolt. Och sen kommer han pappa på, ja, jag ska komma på en hostmedicin. Och sen den där hostmedicinen så här, den kanske dödar Putin eller någonting sånt där. Ja. Sen går det jag vidare. Vet inte om det skulle vara bra eller dåligt. Jag kan inte så mycket om Putin. Nej, alltså jag tänker bara på att vilken persons död som skulle kunna starta ett världskrig. Ja, just det. Jag tänkte bara, fast det beror på hur man dör. Ja, jag menar hostmedicin. Han blir väl arg på alla som har gjort hostmedicin. Ja, just det, han blir arg på alla som har gjort hostmedicin. Du har gjort hostmedicin. Dö. Nej, men det var bara, jag spånade bara på att det skulle ledas upp till maktiga män. Maktiga män. Mäktiga män. Ja, men maktiga män, det låter ju bättre. Vad är det här för jävla alien-sak? Ja. Du måste ju tänka på hur det låter, Andreas. Du måste ju tänka på hur det klangen liksom. Maktiga män. Maktiga eller män. Mäktiga män. Nej, vänta, mäktiga män har bättre klang förresten. Jag tänkte på det är mer ett riktigt ord. Ja, jag vet. Jag försökte bara komma på en ursäkt till att jag råkade säga fel. Du kommer inte kunna ta den där alien-grejen. Vadå? Ja. Du tror inte det? Nej. Inte ens om jag sätter pansar över det hela. Kolla på det här. Kolla bara. Du kommer känna dig så dum. Ja. Kolla bara. Men det där med dominoeffekten också. Det är bara, du glömde en pansar där framme. Hur det? Nej, ja, där längst ner. Det var viktigt, okej? Det var viktigt. Ja, men det där med dominoeffekten, man kan ju bara tänka, oj, det som ens förfäder gjorde ju så att man finns överhuvudtaget. Okej, okay, du hade rätt. Ja, du klarade det. Nej, det gjorde jag inte ens nästan. Den här pansan skyddar dig lite ändå. Ja, det gjorde den. Jag sa att du kan höja dina, vad heter det, kanoner också. Ja, just det skulle man kunna göra. Ta bort dem först då. Vet du vad som, där man verkligen ser dominoeffekten? I domino. Måste man bruttskratta också? Nej, men det är bara mitt ljud för ett bra skämt. Ja, jag förstod det. Kom igen. Så här så kommer jättehögt upp. Ja, det kommer ramla. Nej då. Nej då. Vad händer om man sätter fast den här i den här? Vilken motor det här gjort i? Ja, inte den blekaste. Okej, den vill inte. Nej. Jag antar att den är gjord i... Du kanske har en egen motor. Fysikmotor. Kanske de flesta, många indiespel är gjort i Unity. Ah. Är det ju. Nu jävlar. Jävlar alien jävel. Nu, ja, jävlar, du tror att du kan ta mig, dumma alien. Jävlar. Kolla på det här då. Yeah! Människor vinner igen. Ja, men det är klart de gör.
Next sound. Människor är ju också aliens för alienserna. Det har vi inte tänkt på. Use use den här måste vi köra det här avsnittet också. Samma avsnitt. Use explosives to destroy. Men vad händer om jag inte använder explosives? Det händer ingenting. Okej. Okay. Ja, nej, men alltså för all del, jag gör gärna en bomb. Man skulle ju vilja göra en katapult, men jag känner att det kommer ta för lång tid i det här avsnittet. Gör det. Jag vet inte hur man gör en katapult. Inte heller. Det jag vet hur man gör däremot är bomber. Kom igen, sitt fast nu, gubben. Ja, vi sätter dem väl här då. Kommer jag att sitta fast verkligen? Ja, ja. Tror jag. Tror du? Jag tror det kommer sprängas innan du kommer fram. Nej, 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 det kommer jag inte. När jag kör in i något då kommer jag sprängas. Du hade rätt. Men om vi sänker. Ta mig aldrig på allvar. Men vad fan, hon sitter ju inte fast. Nej. Jag tror det är meningen att du ska typ försöka ha en liten burk med dem i, eller en liten skål där du håller i dem, och sen ska du liksom aktivera dem genom att, ja, ja, du tänker att jag ska, ja, men jag gör en lång pinne och så släpper jag in dem. Ja. Okej, okay, just det kan jag. Då får jag en sturdy stick. Vad fan? Sturdy stick. Sturdy stick. Sturdy stick. Sturdy stick. Tänk, den här jävla pinnen, den är så jävla obetydlig i hela universum. Åh, den är så jävla OP. Just nu sitter vad skulle man kalla det? Universums kansli och bara tänker bara fan, nu gör de den där pinnen som är svaret på allt. Ja, nu måste vi fan döda den där Walter och hans sidekick. Och hans sidekick. Okej, okay, vänta nu. Det här är ju så jävla ful. Det är så sjukt ful, kolla på den. Tror du Batman hade blivit arg ifall en elaking såhär. Här kommer Robin och hans sidekick. Ja. Jag tror han hade blivit riktigt jävla sur. Ja, han hade bara, Fan Robin, du får inte vara med längre. Det är ingen rolig längre liksom. Du är så ful också. Ja, fan alltså Robin, jag har byggt upp det här. Du bara kommer och bara pissar på min parad. Vi måste alltid vikta bakom, känna. En plog. Vad är det här? Grabber? Ja, den skulle bli använt i förra. Grabber, ja. Herregud. Vad skulle Spider-Man ha för sidekick? Den där spindeln som ber honom. Eller hur, det man. Jag vet inte hur spindeln låter. De låter inte, eller hur? Spider-Man! Vad gör du? Han är liksom hans datakille som Spider-Man ringer till när han behöver information. Jag har kollat upp på databasen, Spider-Man! Han har en pytteliten spindeldator med 8 knappar. Vad kan han ha? En per arm? Okej, okay, ja, jag köper det. Ja. Jag kan inte skriva någonting. Jag är helt jävla värdelös. Ja, du kan inte lägga den där uppe. Vad ledsen jag blir. Vad fan gör jag då? Ja, får hålla på att ta bort en massa saker. Gör om, gör rätt, för fan. Spindelsidekick, jag vill att du ska kolla upp ett nummer åt mig. Jag hoppas det bara är 8 nummer med siffror. Annars kan man inte. Nej. Fast det borde han väl kunna. Han kan trycka på samma flera gånger. Han är just 8. Det finns 10 siffror. Han har 0 till 7. 0 till 7. Han har en numpad som bara har 0 till 7. Mm. Det är lite sorgligt, men vad fan, han valde det här livet. Ja, eller han valde det helt själv när han bet Peter. Ja. Peter Parker. Peter Parker. Nu ska vi se. Den kommer ramla. Ja, nej. Det där var en dum. Åh, nej. Sån tid jag hade spenderat på den här. Min lilla skopa. Kul om man behövde bygga om allt igen när man dog. Det hade varit så jävla tråkigt. De borde göra ett sånt mode, så här hardcore mode. Hardcore mode, ja, men då måste man ju tänka. Ja. När jag spelade det här själv, då tänkte jag när jag byggde, men då tog det tid. Och jag tänker så här, kommer det bli jättetråkigt att titta på. Jag måste ha jättemycket last här bak. Den ska vara. Det är ju tanken bakom det här, det må jag säga. Den ska inte välta framåt. Det är det som är grejen nu. Jävlar, nej, den kommer välta bakåt, fattar du? Nej då.
Jag blir så jävla besviken på det här. Ja, visst eller. Ja, hej då. Oj, oj, oj. Hur ska du göra det här, Andreas? Jag tror inte vet inte. Jag kommer klara det till slut. Om det är på kamera eller inte, det vet du fan. Hmm. Här har vi det. Där ser man ju, man ska ju droppa det här i. Går det inte typ... Det måste ju gå att sätta dit den på någonting. Bomben. Ja, man tycker så. Kan du inte lägga bomben på marken och bara putta den långsamt fram? Jag tror inte det. Men vi kan testa. Jag kan inte lägga... Sprängde dig själv. Jag kommer den tillbaka. Uff. Där. Det där gick inte så bra. Det visste jag att den skulle. Men då, om du går, drar ner den till marken nu. Mm. Zitt. Och sen sätter du dit en bomb på den. Men jag kan inte röra den här. Nej, men alltså vi testar bara om man kan lägga en bomb på marken. Är lite längre upp då. Ja, det går. Okej. Okay. Okej. Okay. Så man borde ju kunna putta en bomb framför sig. Så om du drar upp den här lite så kan lägga en bomb framför den. Du måste bara... Vi testar att sätta hjul på den, för det är det som ser hur högt upp den kan vara. Ja. Nu ser vi. Här. Och så slänger vi en... En liten bomb framför dig då. Den måste starta lite längre fram dock, annars kommer jag inte kunna sätta ut den. En liten bomb där. Ser ut som en penis. Funka. Ser ut som en penis. Där ja. Ja, prova att åka fram det. Klarar den här lilla det så är jag ju så jävla... Ah, nej. Problemet är att jag inte kan styra den. Ja. Men vänta. Och mosa! Kom igen nu. Nej, alltså jag kan ju inte styra den. Om vi gjorde en liten styrning på den här fan. Det var ju så nära. Ja, okej. Ta bort hjulen. Så det är styrning va? Ja, precis. Vart fan det är då, ju ganska roligt ifall den här simpla konstruktionen klarar det. Ja, men det är medeltiden, det är klart. Allt är möjligt. Så måste den kunna sätta ett par hjul här. Kommer de där inte krocka med den? Nej. Jo, det kommer de. Jag har helt rätt. Jag tror inte det. Jag tror de gör det. Om inte annat så vad spelar det för roll om vi gör den lite längre? Den kommer gå av. Typ. Nej, den kommer inte gå av. Okej, jag satsar 5 spänn på att den går av nu. Ja, du, det är 5 spänn i din lön. Ja, nej. Min lön som inte ens är 5 spänn. Det är som fotboll. Nu! Alltså, angrepp! Ja, men gå sönder då! Sprängs då! Den vill sig inte. Men lägg dit en jävla kanon. Lägg dit en eldkastare längst fram då. Du har rätt. Uppåt bara. Men det går ju inte. Nej, du får väl sätta dit en liten kloss då, som den kan sitta på längst fram. Jag hör rätt i. Den kommer ju slå igen där, tror jag. Nej. Nej, men titta! Så jävla perfa ändå. Knuff! Ja, den går inte sönder när jag kör, det har jag märkt. Den klarar ju hur mycket som helst, den här jävla bomben. Svänger vi lite? Nej. Jo! Ja, det där var ju helt... Shit, vad dåligt gick. Oj, man behöver nog fler bomber. Prova att lägga flera bomber framför bomben. Går det inte att sätta en bomb på bomben? Liksom? Nej, det gick inte. Vilket prutt. Men om vi gör så här då? Om vi tar bort den här. Jaha, du ska göra en sån där som man kan sätta, ta loss, eller? Nej, inte riktigt. Du ska få se vad jag tänker. Du ska fösa bomber. Mhm. Fösa bomber är det du har alltid varit bäst på, Andreas. Ja, tack. Jag har alltid velat höra någon säga det där. Andreas, du är så bra på allt. Jag bara, men säg att jag är bra på att fösa bomber. Jag bara, allt utom det. Ja. Du är bra på allt utom det, Andreas. Oh. Förstå, Andreas. Det du har dedikerat ditt liv till, fösa bomber. Ingen bryr sig. Men nu bryr sig alla. Ja. När bomberna kommer till deras. Nu händer det. Spräng! Ja! Jag var bra på att fösa bomber. Oj. Jag tror det här avsnittet är färdigt. Ja,
Ja, men jag gillade, avslutet. Det var ett bra avslut. Explosionsartat. Det var det. Jag älskar såna här simpla silvertapeslösningar. Som man har en stor plog som puttar bomber framför sig. Ja, visst, det är säkert menat att man ska göra typ en katapult eller något sånt där. Vi såg ju en lyxstolpe som var typ halvt av igår, som de hade silvertejpat. Ja, precis. Ja. Och då tänkte man, jävla smart kille. Jävla. Ja, den där killen respekterar jag. Ja. Som kom på det. Ja, ja, men det var väl allt för oss från den här gången. För den här gången. Mm. Jag tänker att politiker kommer börja använda silvertejp. De kommer bara tejpa munden på sina motståndare. Bara, ja, här, nej, vänta, kom här. Och sen bara vänta, man kan gå ännu längre. Så bara tejpa runt dem och så här, kasta ner dem i sin källare och mata dem så här med lite cornflakes då och då. Så bara, shit, nu vann jag ju. Jag vann ju valet. Jag har inga motståndare längre, fan. Så kommer arga väljare som bara, jag vill inte rösta på det här. Han har tagit fram silvertejp. Så kommer fjäril som viftar på vingarna. Så kommer en tsunami. Jag bara, fan också. Eller, jävla fjärilar. Jag hatar den där Turin. Hatar den. Ja. Nej, men då ska vi iväg och spela domino då. Ja. Ja, vi hörs. Hej då. Hej.